betyder otroligt mycket för Södertälje. Här är det 20 000 människor som pendlar in varje dag. Och 12 000 som pendlar ut varje dag. Och det här kommer ju naturligtvis att växa i takt med att kollektivtrafiken växer. Så att det här är en glad och trevlig dag. Jag tror att handel och nöjen kan utvecklas för Södertälje. Och jag vill avsluta med att tacka så mycket. Tack regeringen, tack SL, tack Trafikverket och alla andra som har varit inblandade i att det här dubbelspåret äntligen har blivit klart. Tack så mycket. Får vi symbolisera dels framtid. Vad heter du för någonting? Maja. Och vad heter du? Love. Maja och Love, ni är lite grann själva bilden för framtiden. Boel, du är liksom här och nu. Och det är jag med å andra sidan. Men hade det inte varit för oss tillsammans så skulle det här heller inte ha fungerat. Så ett stort tack till alla som har varit med. Och nu gör vi ett rejält klipp. Må detta torg få bli livskraftigt, en levande miljö och med tåg som kommer och går i tid. Och så klipper vi. 1, 2 och 3. Så! En stor applåd!